Ja, hej och välkomna till den här lektionen som handlar om operativsystemkärnan, lite översiktligt i alla fall, och som kommer att även beskriva hur systemanrop går till när man från ett vanligt program vill anropa saker i operativsystemets kärna. Och om vi börjar med att titta på vad kärnan är för någonting, ja, det är ju den delen av operativsystemet som kör i det man kallar kernel mode, som på processorer som klarar av det i alla fall har den här tillåtelsen att köra privilegierade instruktioner. Det kan till exempel vara instruktioner för att starta och slå ihjäl processer. Det kan vara instruktioner för att tilldela minne eller sådana saker. Motsatsen till kernel space som man brukar prata om, eller kernel mode, är user mode eller user space. Och kärnan har ibland i alla fall sitt eget minne som den jobbar i. Det här innebär ju att man ibland måste kopiera saker mellan user space och kernel space. Vilket ju kan vara lite ineffektivt ibland att behöva skyffla data fram och tillbaka. Men om vi börjar med att titta på hur man kan bygga kärnan, så det finns några olika sätt att göra det på. Och ett sätt är det man brukar kalla för en monolitisk kärna. En monolit är ju en stor ogenomtränglig klump. Och en monolitisk kärna, då har man stoppat in allt som operativsystemet behöver göra på den nivån i själva kärnan. Drivrutiner för hårdvara, hantering av filsystem, hur formatet för hur disken är organiserad om man har sekundärminne på disk. Hur de olika tabellerna för vilka filer som finns, hur de är upplagda och så vidare. Det där gör ju att det blir väldigt mycket kod i operativsystemkärnan. Det blir effektivt för att allt sammans kan köra i kärnan. Man behöver inte kopiera saker fram och tillbaka. Man behöver inte byta mellan user mode och kernel mode. Men man brukar kombinera det där med moduler, så att om jag till exempel har ett särskilt nätverkskort som kräver en särskild drivrutin, och då ska inte alla instanser och alla liksom installationer av operativsystemet behöva den drivrutinen, utan jag kan ladda in den som en modul om jag har just det nätverkskortet. Motsatsen till en monolitisk kärna, det är en mikrokärna eller microkernel. Vad har man gjort där då? Jo, man har tänkt så här att istället för att ha en enda stor klump så ska vi ha så lite som möjligt i kärnan. Vi ska ha de absolut nödvändiga sakerna, kanske starta processer och sköta systemanropen, själva hanteringen av systemanropen i mikrokärnan. Och sen all annan hantering som inte absolut kräver privilegierade instruktioner, det flyttar vi ut och lägger i processer, program som kör i user space. Tanken är att då ska man kunna garantera på ett bättre sätt att den här kärnan faktiskt är korrekt. För vad händer om det blir ett fel någonstans i kärnan? Ja, ett vanligt program som gör något dumt, försöker komma åt minne som det inte har rätt till eller något sånt, eller följer en nullpekare eller vad det kan vara, det kraschar och lämnar över till kärnan så att kärnan kan slå ihjäl det, och så kan andra program köra vidare. Men om det är själva kärnan som gör fel, ja, då kraschar hela datorn. Och därför så är det förstås viktigt att kärnan inte innehåller för mycket kod som man inte har överblick över, utan det ska vara lite kod. Och då har man alltså då flyttat ut saker i user space. Det är ju skillnaden. En nackdel blir att man måste kopiera saker fram och tillbaka. Man måste byta mellan user space och kernel space och flytta data fram och tillbaka. Och det gör att en mikrokärna blir ineffektiv, den blir långsam. Men den har ju fördelen då att den är lättare att överblicka, lättare att garantera att den inte kraschar. Man brukar kombinera det här så att man har en hybridkärna som kombinerar egenskaper från de här olika modellerna. Och vanliga operativsystem som Windows och Linux
har hybridkärnor. Om vi ska titta lite på det här med systemanrop då. Så om vi tittar på den här bilden. Så har jag ritat ett streck på mitten och där har vi då skillnaden eller gränsen mellan användarprogram och kärnan. Om man gör ett systemanrop till exempel i Unix och Linux för att öppna en fil så heter systemanropet open. Och då kanske det finns en maskininstruktion på processorn som heter syscall. Och man anger ett nummer. Vad är numret på systemanropet? Ja, open har på Linux i alla fall nummer 2. Och så sker systemanropet och då byter processorn från user mode till kernel mode. För nu ska den göra farliga saker här. Och så har den i Linux i alla fall en tabell. Där man går och tittar, ja, nummer 0, nummer 1, nummer 2 och så vidare. Vad är det för något? Jo, nummer 2, då kan man direkt gå in på den. Och så finns det en pekare där till koden som implementerar open. Och så körs den och så när den är klar, ja, då returnerar den tillbaka till användarprogrammet i user mode. Och vi kommer att prata lite mer om vad som händer då när den gör open på en fil. Men i alla fall, den returnerar sen tillbaka till användarprogrammet. Nu har ju ni som programmerar i C och även på Linux, ni kanske inte har använt syscall 2 när ni öppnar filer. Nej, utan det är för att ni använder förmodligen fopen eller någonting sånt här. Och om vi ska titta lite på hur det här fungerar, låt mig dela en whiteboard här. Här i... Vi har ju ett standard IO-paket som heter STDIO och där så anropar man funktionen fopen. Och vad gör den då? Jo, den öppnar en fil. Men fopen är inget systemanrop utan den använder sig av open som den heter. Och den i sin tur gör då den här syscall 2. Varför gör man inte syscall 2 direkt? Ja, det är klart att man skulle kunna göra det. Men det är ju krångligt. Det är lättare att skriva open eller fopen. Så att därför har man ett API. Alltså programmeringsgränssnitt för de här systemanropen. Det kan ju vara så att på en annan processor, om man kör samma operativsystem men på en ARM-processor istället för en Intel-processor, så kanske syscall-instruktionen heter någonting helt annat. Så då har man en liten funktion som heter open som egentligen bara gör syscall 2. Och då slipper jag ändra i mitt program bara för att jag ska kompilera det på en annan processor. Så att då har jag nytta av att istället för det rena systemanropet här nere så använder jag API:et. Det är ändå lite krångligt så att då har man lagt på det här standard IO-paketet med fopen som i sin tur anropar open. Och kör jag inte på Linux utan på en Windows-maskin, ja, då är det något annat systemanrop som används och ett annat API. Men i C så heter det fortfarande fopen. För det är standard IO-paketet som är en standard. I nästa lektion så ska vi titta lite mer i detalj på API:et som Linux använder för sina systemanrop. Open och ett antal andra.